som har hänt. Det är pumpor överallt utomhus med knäppa leenden. Så här. Och de lyser. Och stora människor springer omkring i konstiga masker och gör spökliga ljud. Bu! Bu! Avokado har väldigt livlig fantasi. Jag såg det när jag var på promenad. Det kallas halloweener. Hallå, viner? Hur kom de där dit? Jag sa ju det. Det är halloweener. Mat! Jag måste dra! Det här måste jag titta närmare på. Hej! Jag heter Lukas. Snyggt leende. Du verkar behöva något att äta. Du ser ut att behöva en rejäl middag. Det var i alla fall kul att ses. Det var läskigt, men också rätt kul. Jag älskar halloweener. Vet ni vilka mer som står illa där? Mina vänner. Och det här kommer både att älska. Jag skrämde dig! Glad halloweener! Jag ska bua ännu mer. Okej, ta det en sista gång så jag förstår. Det är vått utomhus och torrt inomhus. Det var rätt. Var det rätt? Visst? De kommer skratta på sig. Aj! Ni behöver inte tacka mig! Halloweener!